Hej hej, nu var det jättelänge sedan. Det var typ 2 månader sedan jag hade upp senast. Det har hänt en tråkig sak så att därför har det inte blivit av. Jag kommer nog ta det i någon annan video. Så att nu är det, tänkte jag visa Glossybox i juni då. Annars hade den här videon blivit så lång. Bättre ta det i någon annan. Här är bara rosa. Så liksom kortet. Här är en liten sminkborste. Verkar väldigt fluffig. Face Difference Prime Vegan. Så är det något märke här. Jag vet inte vad det är för något. Spännande. Och sen fick jag från Pixie by Petra. Det är 2 olika färger. Så upp den, ska se om jag får upp den. Så står det så, texten där. Och det är en Beauty Blush Duo. Peach Honey. Det är olika blush då. Trevligt. Den här ser man. Väldigt fin färg. Fina färger. Det är fint att blanda också. Och sen. Nu tar jag ingen ordning för nu hör jag ju bara så här. Man måste scanna och man ska läsa och så. Det här är en faceolja. Och gram. 4,5 gram. Och det här är. Ser inte. Men det är i alla fall en olja. Med det här märket. Luktigt och smått starkt. Alltså, den är ju väldigt liten. Det står 0,34. Jag vet inte om det är något med det att göra med. Och sen fick jag Nivea Face Cleansing Magi Bar. Tack, det blir spännande att prova. Jag har hört om den här. Det ser nätt. Det är ganska gott. Och så man luddar lite och så blir det så här typ. 75G är det. Jag tror att den finns i fler färger. Och så. Sen är det en. Så här ser det ut. Vet ni om det är till ansiktet va? Eller är det till borsten? Sleek scrub. Jo. Till shower. Det är snabbt. Det var det. Och så fick man bindo. Så att den här är ny. Always 100. 12 stycken med vingar. Oj, det var slut. Hoppas du fick ta upp denna video så hörs vi nästa. Hejdå!